Livet är väldigt likt entreprenörskap. Mm. Och entreprenörskap är väldigt likt livet. Mm. Du försöker hitta din väg framåt. Du försöker hitta din nisch. Du försöker förstå vem är du som människa och vad är det du vill ge till andra. Mm. Du försöker hitta liksom ett vehicle, alltså ett transportsätt för dig att ta dig dit. Och du vill få med dig så mycket bra människor som möjligt på resan så att i slutet, när du har lyckats, så står du där tillsammans med folk som du älskar. Mm. Och det måste vara samma mål som man har i livet. Jag vill lyckas i livet oavsett vad det innebär. Och jag vill vara omringad av fantastiska människor som är gläds för min skull. Mm. Och i båda de här resorna så är det enda som är säkert att det kommer vara jättemycket problem. Mm. Och ofta så är det kanske till och med mer problem än vad det är glädjemoment. Liksom. Speciellt under vissa sekvenser. Mm. Så när du ser ett litet hinder, en liten mur som är 2 meter hög eller 1,5 meter. Säg 1 meter. Vi börjar på 1 meter. Lite 1 meter. Då är det ganska okej att ta sig över den. Det är lite mäckigt och sådär. Sen kommer 1,5 och sen 2 och sen 3. Och det blir alltid jättesvårt. Det blir alltid mycket svårare att ta sig upp från 2 meters än en 1,5 meters. Mm. Men det enda som är sant är att när du väl har gjort en 2 meters mur, då är 1,5 meters mur aldrig ett problem längre. Ja. För du vet att du gjorde det där. Mm. Så varje problem som du får i ditt liv, som du tar dig över, är en vinst som du kan bära med dig resten av livet. Mm.